det gör det alltid. En gång fanns en kung vars krona försvann. Han sökte i staden och i hela sitt land, men hörde ej ropen under tiden han red. Du har den på skallen, ta en titt får du se. Han kände sig redo att leda, men behövde sig förbereda. Hellre en fråga än självsäkra svar. Och du kommer att lära dig snart. Så du bör ligga lågt, ta det lugnt. Och tids nog blir du redo en dag. Jag lyssnar så gärna på dina små tips, men har lärt mig av pappa som var väldigt klipsk. Jag kan redan allt som drottningar ska. Jag är ju beredd, så det kommer gå bra. För jag är redo att leda, behöver mig inte förbereda. Jag ska nog kunna få dig förstå att jag är värdig att kronan mig få. Du ska få se, jag är bra. Hur kan jag visa att jag är en lika bra ledare som du? Staden. Självklart! Jag vill träffa alla stadens skrån för att höra så att de har allt som behövs för att göra vårt kungarike vackert igen. Kan du ordna det, Armando? Förväntas det att slottschefen ska arrangera sånt? Jag är fortfarande ny här. Jag känner alla som är något i Avalor. Jag tar hand om allting. Så väntar vi på. Jag ska leda som ledan, jag vet att jag är, och ta hand om mitt folk helt utan besvär. Och du vet att jag hyser den största respekt. En ledare bör vara bra, nästan perfekt. Och jag vet jag är redo att leda. Du behöver dig förbereda. Nu så måste jag allt ge mig av. Jag ber dig lyssna på rådet jag gav. Snart kommer du förstå jag har rätt. Du ska se att jag klarar det lätt. Och en dag blir du redo. Jag är ju redan redo. Du är nästan redo. Du är klar.